studsar precis framför honom, men han ska inte släppa den in i mål i vilket fall. Börjar egentligen med att Rajovic tappar boll uppe i en position där, ja, det känns väl inte jättefarligt, men när vändningen kommer fort och så iväger upp det och hittas på chansen, och så har han fått en drömstart i AIK. Och det var det där med de individuella misstagen igen då i Kalmar. Vi är då